För att förstå dagens ledningssystem och även aspekter av framtida ledningssystem så är det också viktigt att förstå hur ledningssystem har använts genom historien. Ledning har ju varit ett problem för krigföringen egentligen alltid. Men det är först för ungefär 200 år sedan under Napoleonkrigen det här utvecklas till någon typ av specialitet kan vi säga inom den militära professionen. Det som kännetecknar sjöslagen under segelfartygens tid är att de nästan aldrig inträffar därför att man har så otroliga problem med att enkelt hitta motståndare. Och det klassiska exemplet är ju då Trafalgar-kampanjen 1805 när man egentligen från maj till oktober så letar den engelska och den franska flottan över varandra och seglar tvärs över Atlanten till Västindien. Och sen nej, de var inte där, vi seglar tillbaka. Och det här skulle ju knappast hända idag. Vi brukar dela upp ledningssystem i fyra olika delar. Metod, organisation, personal och teknik. Ett tekniskt ledningssystem det är ett system som stödjer ledning. Ledning betraktar vi som den funktion som inriktar och samordnar en insats. Vad ska göras och hur ska man få ett stort antal människor att göra samma sak? While at division headquarters at an old chateau, Chief of Staff Colonel Douglas MacArthur made his recommendations to the commanding general. Ska man leda första världskriget på västfronten, då är man tvungen att sitta i ett stort slott bakom fronten dit alla telefonledningar löper samman och också ha tillgång till radio. För radio finns ju, men det är ganska stora och bulkiga anläggningar som man inte kan släpa omkring hur som helst. Man kan titta sen på andra världskriget där vi då har utvecklat trådlös radio som man kan föra med sig. Då är det möjligt för tyskarna att genomföra sitt blixtkrig till exempel. German U-boats revolutionized naval warfare. Under andra världskriget så utvecklas ju operationsanalysen. Man helt enkelt samlar in stora mängder data. Att man gör matematiska beräkningsmodeller för att kunna förutsäga fiendens beteende och för att kunna tänka ut olika typer av motbeteenden och motmedel. Och framförallt så hade man tillgång till radar. Så att man hade alltså möjlighet att kunna se när flygplanen kom. Och från den här beskrivningen av den här luftförsvarscentralen där personalen då stod och faktiskt fysiskt flyttade runt de här träobjekten på en stor lägeskarta. Dit är steget inte jättelångt till dagens miljö där man försöker representera ungefär samma sätt fast med hjälp av digital teknologi då. När det gäller ledningssystemutvecklingen i stort de senaste 20 åren så följer det samhällsutvecklingen i stort. När det gäller till exempel då utvecklingen av modern informationsteknologi som är en väldigt viktig del av ledningssystemen. Ledningsstödsystemen och tekniken de behöver vara flexibla och kunna stödja olika typer av insatser. Det kan handla om vilken ända på konfliktskala man är, från fred till gråzon eller fullt krig, väpnat angrepp. Lägesbilden som man kunde få under Napoleonkrigen var ju aldrig egentligen samtida på det sättet som den är idag. När man kan följa händelseförlopp i nästan i realtid på olika nivåer. Och det är inte säkert att det är lättare att leda för att man har all information hela tiden. Om vi tar relationen mellan lägesbild och situationsförståelse så är det viktigt att förstå att en lägesbild, en representation av omvärlden, inte automatiskt ger rätt situationsförståelse. Så man skulle kunna säga att en lägesbild eller visualiseringar, informationspresentation är en förutsättning för en bra situationsförståelse. Men det är inte så att det automatiskt ger situationsförståelse. Det är lätt att samla in information idag och det skapar naturligtvis problem. Både möjligheter och problem, skulle jag säga. Ja. Det här är en väldigt viktig aspekt när man ska konstruera ledningssystem idag. Så att man inte konstruerar efter syfte att få in så mycket som möjligt utan att få in den information man verkligen behöver. Så det krävs hela tiden att man har en ganska omsorgsfull analys och föreställning om vad det är man vill åstadkomma. Och det får i sin tur styra då, vad har man för informationsbehov? Vilken typ av information och data är det man behöver? Så att man får då det här riktade teleskopet mot insatsmiljön. Så att man får in rätt data. Då gäller det att tänka till när man designar helt enkelt.